Holma och Kroksbäck. Under 2017 utbröt enligt polisen en våldsam konflikt mellan två kriminella nätverk i Malmö. Från början ska de ha utgjort ett enda nätverk. En del av dem hade sin bas i området Kroksbäck och de andra i Holma-området. Nätverket i Kroksbäck-Holma var de som låg bakom mordet på Nermin från M-falangen 29 februari 2016. I princip samtliga inblandade från bägge sidor av denna konflikt satt häktade misstänkta för mordet på Nermin. Sedan har nätverket blivit osams internt. Av polisen pekas två män ut som ledare för respektive sida. Rami Bank som ledare för Kroksbäcksnätverket och Omar för Holma-nätverket. 12 maj 2017. Klockan 12 minuter över 6 på fredagskvällen får man larm om skottlossning på Sörbäcksgatan i Kroksbäck i Malmö. Ett stort antal skott ska avlossas mot en man körandes i sin bil som sedan krockade med en stolpe. När polisen kom fram fann man en ung man skjuten med flera skott på gatan vid en bil. Man fann 10-tal tomhylsor på gatan. Offret har suttit i en mindre silverfärgad bil som står kvar med dörrarna öppna och bakrutan var sönderskjuten. Det 21-åriga offret har träffats med flera skott när han satt i bilen och fördes till sjukhus. Offret får dock endast lindriga skador och överlever mordförsöket. Han är väl känd av polisen i både belastnings- och misstankeregistret. Två unga män som misstänks ha skjutit 21-åringen tros ha lämnat platsen i en hyrbil som några timmar senare hittades utbränd på Barlasgatan i Limhamn i ett försök att utplåna spår. Holma-nätverket ligger bakom. 2 juli 2017. Larmet kom vid 7 minuter över 8 på söndagskvällen från stadsdelen Holma om skottlossning och ett stort antal polispatruller skickades till platsen i södra Malmö. Skottlossningen har skett utanför en butik och 3 män, varav en som bär skyddsväst, träffas av kulorna. 2 personer är lindrigt skadade och en allvarligt. En moped med minst en person med ett automatvapen har setts lämna platsen kort efter händelsen. Minst 10 skott ska avlossats mot männen. En av männen var skjuten i benet och låg ner på marken. De 2 övriga offren stod upp, varav en hade en skottsäker väst på sig som han hade blivit träffad i. Dagen efter har 2 utav offren fått lämna sjukhuset medan en fortfarande behandlades som allvarligt skadad men överlevde mordförsöket. Kroksbäck-nätverket ligger bakom. 14 juli 2017. Larm om skottlossning kom in till polisen klockan 17.47 på Snödroppsvägen i stadsdelen Holma i Malmö. Enligt vittnen har minst 7 skott avlossats på brottsplatsen mot en man vid en frisörsalong på Holma torg. Offret väntar på sin tur i en frisörsalong när en ensam maskerad gärningsman dyker upp och skjuter. Offret, då 23-åriga Omar, har blivit skjuten med flera skott, bland annat i bröstet och i buken, och körs i en privat svart bil till sjukhuset med allvarliga skador. Omar har blivit livshotande skadad men överlever mordförsöket. Gärningsmannen flydde platsen på en moped i riktning mot Kroksbäck. Misstänkt gärningsman är Rami Bank och Kroksbäcksnätverket ligger bakom. 18 augusti 2017. Polis larmades till Lagmansgatan på Borgmästargården i Malmö för 23:30-tiden. I samband med skottlossningen krockade en bil fylld av skotthål med ett träd. Vittnen har sett när 2 gärningsmän flyr på varsin moped. På platsen anträffades 2 personer skottskadade. En av männen blev förd med ambulans till sjukhus medan den andra tog sig dit på egen hand. 2 maskerade män med automatvapen öppnade eld mot bilen 23-åriga Omar sitter i tillsammans med sin 26-åriga kusin från Uppsala. Ett av gärningsmännens automatvapen hittas på platsen. Omar träffas av flera skott och blir återigen allvarligt skadad. Hans kusin träffas också av flera skott men bägge 2 överlever mordförsöket. Detta är alltså andra gången inom en månad som Omar blir skjuten med flera skott och överlever. Polisen beslagtar dagen efter skjutningen 2 mopeder vid Sörbäcksgatan på Kroksbäck
i samband med mordförsöken på Borgmästargården. En då 22-årig man blev sedan häktad på sannolika skäl misstänkt för medhjälp till mordförsök vid båda skottlossningarna och mordförsöken på Omar. En då 17-årig pojke blev också anhållen misstänkt för mordförsöket efter skottlossningen på Lagmansgatan. Kroksbäck-nätverket ligger bakom attacken. 30 november 2017. På torsdagskvällen kommer det larm vid klockan 22:09 om skottlossning på Erikfältsgatan vid Gullviksborg i Hermosdal i Malmö. En bil med minst 2 män inuti har beskjutits med ett stort antal skott, och när polisen kommer till platsen ligger en ung man på marken som konstateras avliden. En 22-årig man skottskadades också och kommer in till sjukhuset i Malmö med livshotande skador, men överlever. Dödsoffret var 20-åriga Ibbe. Han var en av de 3 männen som skottskadades tidigare samma år på sommaren, den 2 juli, i Holma. Dagen efter på fredagsmorgonen uppger polisen att en 28-årig man har anhållits misstänkt för ett fall av mord och ett fall av försök till mord. Ytterligare 2 personer anhålls senare för medhjälp till mord och mordförsök. Kroksbäck-nätverket ligger bakom attacken. 14 september 2020. Larmet kom in till polisen klockan 9:14 på måndagskvällen om skottlossning på Sörbäcksgatan i Kroksbäck i Malmö. Vittnen uppger att flera gärningsmän har skjutit mot flera personer vid en vändzon i närheten av en jourbutik och sedan lämnat platsen på 1 eller 2 mopeder. De beskjutna männen ska flytt in på en jourbutik på Sörbäcksgatan för att söka skydd. När patrullerna anlände till platsen påträffades en av de unga männen skottskadad med flera skott i benet. Knappt 2 timmar senare meddelade polisen att flera personer gripits misstänkta för inblandning i händelsen. Attacken är riktad mot Kroksbäck-nätverket och Omar från Holma-nätverket samt hans 25-åriga kusin frihetsberövades som misstänkta för att ha deltagit vid denna skjutning men släpps senare. Holma-nätverket ligger bakom. 26 november 2020. Strax innan 9:30 på kvällen kommer in ett larm om skottlossning i Holmområdet i Malmö på en innergård. När polis och ambulans kom fram fann man en svårt skottskadad och kraftigt blödande man liggandes utanför en port. Enligt vittnen har 3 maskerade gärningsmän närmat sig målsäganden precis utanför porten, och åtminstone 2 av männen har avlossat ett stort antal skott mot målsägande som träffar över hela kroppen. Vittnen har sett 3 gärningsmän fly platsen. En färdades på elsparkcykel och 2 andra cyklade, och samtliga hade luvor uppdragna med munskydd på. Männen har även fångats på övervakningskameror. Offret är en 25-årig man, Omars kusin, som nyligen släpptes ur häktet för skjutningen i Holma, och han svävade mellan liv och död. Han behandlades på platsen men tog snabbt till sjukhuset där det konstaterades att han har blivit skjuten med totalt 18 skott. Han får allvarliga skador efter att ha träffats 18 gånger, men han överlevde mordförsöket. De beskrivna skadorna innefattar bland annat en genomgående skada mellan vänstra kinden och högra sidan av underkäken med oklar riktning. Genomgående skada på den vänstra överarmen med fraktur. Genomgående skada på den vänstra handen med fraktur. Fraktur på det högra 10:e revbenet med skada på lungans underlob. Och stor blödning till högra lungsäcken. Skador på levern, den högra njuren och flera skador på tarmarna. Och fraktur på den 4:e ländryggskotan med skada på ryggmärgen. Inom några timmar efter skjutningen greps 4 personer, en så ung som 15 år. Under följande månader grips ytterligare personer från Kroksbäck-nätverket. Inte långt från brottsplatsen hittades senare 2 vapen som hade kastat sig in i ett buskage på en förskola i närheten, samt att det hittats en film på den då 24-åringens mobilkamera där 2 personer ses hantera 2 vapen, varav ett utav dem med stor sannolikhet har använts vid dådet. Det går dock inte att identifiera några personer på filmen, och det syns inte heller några specifika detaljer som går att knyta till 24-åringen.
Därmed är det inte bevisat att han har hanterat vapen. Till slut är det 2 personer från Kroksbäck-nätverket som åtalas. En då 19-åring för mordförsök och grovt vapenbrott och Rami Banks då 24-åriga bror för medhjälp till mord. Båda 2 frikänns av Malmö tingsrätt för mordförsöket, men 19-åringen döms dock till 10 månaders fängelse för grovt vapenbrott. Eftersom man anser att det bevisat att han några dagar tidigare har hanterat ett av vapnen som användes vid attacken. Rätten anser att det är besvärande att man har hittat DNA från 19-åringen på ett av de vapen som med största sannolikhet har använts vid det brutala dådet. Men det finns inget som binder honom till brottsplatsen och inget vittne har kunnat peka ut honom som en av skyttarna, skriver tingsrätten i sin dom. Rami Bank, som han kallas, var utpekad ledare för Kroksbäck-nätverket och han dömdes redan 2008 för 2 bankrån mot SEBs kontor i centrala Kristianstad och vid Jägersro i Malmö, och han var dessutom tillsammans med en 16-åring och en 19-åring misstänkt för ytterligare ett rån mot Skurups Sparbank och inblandad i ett rån mot Swedbank på Regementsgatan i Malmö. Båda 2 skedde också år 2008. 2014 misstänktes han för att, tillsammans med Nermin från M-falangen, ha försökt köra ihjäl en man, men det blev aldrig något åtal. Rami Bank blev senare häktad och tillsammans med bland annat bröderna Hamade och Pappo, Amir och Fakri Mekki i den så kallade Los Huecos-härvan i Spanien. Rami Bank, Hamade och en tredje man döms till över 30 års fängelse vardera i Spanien när de döms för flera sprängningar och utpressningar utförda i Costa del Sol. Omar sitter för tillfället häktad för flera allvarliga och grova brott och bland annat häktad för sin inblandning i mordet på Shahin. Den här konflikten anses vara pågående av polisen.